Här, ser du den? Mm. Så här har du en neutral baseline, där du är, vanligtvis. Sen så gör vi saker där vi belastar, så träningsmängd. Så tänk att du trycker på träning här. Du stressar på jobbet, du har extra tenta, du slarvar lite med maten. Du gör andra saker som trycker ner lite här. Sen så gör vi saker som tar oss upp här, så du vilar. Du äter bra. Du hänger med folk som du mår bra av. Du kanske praktiserar lite mindfulness. Och sånt som helt enkelt höjer dig här. Och sen så kommer träningen igen. Nedbrytande effekt. Bam, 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 bam. Men tricket är ju här att du inte bryter ner, bryter ner, bryter ner, bryter ner. Utan att du kommer upp i den här superkompensationen. Så att när du väl höjer ribban så att du hamnar över neutral baseline. Mm-hmm. Förstår du vad jag menar? Jag tror jag menar. Så deloaden gör ju att du stannar den här. Och går direkt upp hit. Så att vi börjar härifrån. Så att du inte börjar en ny träningsfas nere här. För då bryter vi bara ner dig ifrån din baseline. Mm. Hänger du med? Ja. Ja. Snyggt. Jävligt snyggt ritat. Men du fattar. Bara att du förstår att just att du inte ska hamna nere i källaren där.